Som romanförfattare kan du tjäna på att skissa din roman som en tv-serie. Vad betyder det? Det ska vi snart prata om. Men innan dess, ta prenumerera så missar du inte något avsnitt i den här serien. Nu är det dags att kasta sig ut! Min uppfattning är att romanförfattare antingen inte planerar sin roman alls när man skriver sig fram till handlingen steg för steg. Eller så planerar man sin roman och när man planerar den så planerar man den just steg för steg. Först händer det, sen händer det, sen händer det. Här finns det möjlighet att tänka annorlunda, att tänka som tv manusförfattare för tv-serier. Och hur tänker de jämfört med romanförfattare? Som tv manusförfattare så tänker man i säsonger. Säg att en säsong är i tio avsnitt. Då har man en berättarbåge som spänner över de här tio avsnitten och som ska sluta i det tionde avsnittet. I det tionde avsnittet är det bra om det finns någonting som leder vidare i ännu en säsong. Då är det bra att det händer någonting i slutet, gärna flera saker som gör att tittaren vill investera i ännu en säsong. De här sakerna planteras oftast i början av skrivandet och sen när man har planterat det här borta, då gäller det att i de här tio avsnitten, eller i de här nio avsnitten innan kanske, se till att det leder fram till det som ska hända i det tionde. Säg till exempel att huvudpersonen skiljer sig i det tionde avsnittet och säg till exempel att en annan viktig karaktär är med om en olycka. Då är det viktigt att här börja tänka, ja men hur kan vi göra så att det leder fram till skilsmässan? Hur kan vi göra så att det leder fram till olyckan? Att olyckan här borta makes sense, alltså rimmar med karaktären och är förtrogen med det som har hänt precis innan. Så det är mitt tips till dig! Tänk som en tv-manusförfattare, var inte så rädd att bara bestämma dig för saker som ska hända här framme i din roman. Spännande vändpunkter som du SEN måste ta och sträva mot. För det kommer betyda att mycket av det som sker i början måste förändras och mycket av det som sker på vägen måste kalibreras in inför det som ska hända på slutet. Och vad tjänar du på det här? Du tjänar väldigt mycket. Du behöver inte hela tiden vara så logisk och ta steg för steg i din roman. Du kan kasta dig ut och hitta på vansinniga saker, stora saker omtumlande saker som du sen när du går tillbaka i inledningen måste ta hänsyn till. Det kan göra att du får hela romanen. Du kanske bara har en inledning innan men genom att tänka i framtida vändpunkter så får du en roman och du vet mycket mer om karaktärerna också helt plötsligt. Nu har jag stått och pratat här. Nu är det dags för dig att själv upptäcka vidden av det här genom att göra en övning! Tre saker som ska hända i din roman. Bestäm dig för tre saker, händelse 1, händelse 2, händelse 3, som ska inträffa i din roman. Tänk inte på hur du ska ta dig dit. När du har bestämt de här tre handlingarna, skissa då på hur vägen till den första händelsen kan se ut. Vad som behöver hända för att du ska hamna där. På det här planet behöver du inte fundera på vad som ska hända på punkt 2. Och tre. Med det här snacket så vill jag utmana dig lite och utmana dig att utmana dig själv. Ofta så stannar ju en roman av efter 50 sidor eller efter en fjärdedel eller efter en femtedel just på grund av att du inte vet vad som ska hända. Om du tänker som en TV-manusförfattare då har du hela handlingen på en gång. Grejen är sen hur du ska ta dig dit. Hur du ska forma berättelsen för att nå den vändpunkten. Har du några frågor? Dra inte för att mejla mig eller ställ frågorna här nere. Jag lovar, jag kommer att svara. Lycka till med romanen!